Whitelist. Ja. Va? På denna? Nej. Okej, nu är du joinat. Ja, Team Fortnite också. Då är det. Det ser inte att han gör något, men jag kan invita honom. Ja, du måste ju invita honom. Slash, Kan invita mig? Ditt hus nu så att de inte griefar dig. Kim har redan joinat. Kan ingen, om någon försöker... Om någon försöker... Och nu är den... Vänta, nu är den close. Om någon försöker ta sönder min dörr, eller okay, nu, någonting, nu, kommer det tillbaka. Nu ska jag claima då. Nej. Nej, men om någon annan gör det. Nej. Mm. Inte om du tar sönder något. Ja, det kommer tillbaka. Mm. Det kommer stå i, du kan inte ta sönder ditt territorium. Typ. Okej, okay, kommer det nu så att... Och där är Wilderness. Jag dör då. Filip, hjälp mig att fixa detta nu. Nej, jag har inte modding för kanske. Svara då! Men du är redan med. Nej, men alltså, jag kommer att prata med min familj. Min telefon ringer. Vänta. Och sen står det, när man kollar, så det är typ två, eller Molino och Hesselio. De har skit åt dåligt internet. Ja. Nej, det är ju bara så på dig. Det är olika. Simpsons där är jag ofta lite internet för mig. Det var för mig med. Jag har inte ens fullt connection till min egna. Jo, då har jag. Jo, då har du. Men inte min andra gubbe. jo, mig har han. Ja, jag vet det. Så är det. Men jag alla det. Varför är jag typ röd och lite grön typ? Vilka är det? Vilka mer? Vad fan? Jag går ut till huset och kollar så att allt är lejmat. Ja, vad tråkigt. Okej, jag visste att du var det. Jag visste att ni... Nej, skit i. Men jag ringer ni där då. Hej då. Ska du dra? Sen. Jag ska till parken. Jag ska till parken. Team och Jonathan är typ asbra vänner. Vem? Team och Jonathan, alltså Jonathan i vår klass. Vårt team. Team med... Karlsson. Vad erkänns? Det måste vi... Vad är det någonstans? De frågar varandra om de ska... Hallå, vem som ser detta? Vem som ser detta? Det är Kims bror. Oj, för den är lite klimat. Vem har gay? Det är lite klippet. Vem har gay? Huset är inte klimat, bara själva trappan. Ja. Det var jag bara för att jag skulle klima. Hallå, här flyger Violin, flyga! Violin, sluta flyga! Är du, vad heter det? Kick money flyga. Jag har en liten Men tepa det till mig, Charles. Jag kickar honom. Jag kan inte flyga.
Sean. Varning, var Sean. Sean. Är det du? Vem var det som hoppade i vattnet? Vi kickar Mio. Jag har redan gjort det. Ja, kolla, eller Filip, kolla här. Om vi vill leta efter någonting. Jag. Kan vi bara kolla här under. Jaha, det var inte här under. Fuck. What the fuck? Jo, här under. Här var under. Nej, det var inte här. Det var. Där, ja. Typ. Där. Ja. Ja. Sean, kom upp och kolla. Eller, Halliva. Vi kan göra typ en liten väg från nedet här. Mm. Jaha. Men det är jätteläskigt här. Ja, men. Jag kan ha en så fort. Va? Han bara lyfter och säger hon har drift. Okej, jag ska bara ge mig själv torches. Sen så ska jag ta mig till igen. Slash game. Hej, hur många är inne nu som har game mode? Inga. Det är alltså sådana som är uppe på riktigt menar jag. Ja, du är Tim och sånt. Jag har ju inte game. Varför kan vi inte vipphausta typ annan värld? Det går inte. Jo, så som Hampus gjorde. Ja, men vi vet inte vad man gör uppe i luften. Gör vad? Hampus stänger av dig. Uppe i luften. Jaha, nej. Jo, det kan jag. Jag vet. Men Filip, jag vet hur man gör den här uppgiften. Gör nu då. Så bygg ett VIP-hus i det. Och här över. Okej då. Och här över. Nej, det kan, nej, för det kan inte ha över från... Om vi claimade så... Eller vi claimade det då. Ingen ska ändå upp dit. De må ändå... Eller så kan vi göra en Skyworld. Alltså TP Sky... Eller Warp Skyworld. Nej. Palla, nej. Jag orkar inte. Inte sånt. Jag gör en öbra här över, men vi behöver inte klippa den väl? Nej. Okej. Vi behöver bara en trapjax och eller en trash shovel. Så gör vi bara så här. Så sitter bara den får vara högre! Den får vara högre! Ska den vara högre? Ja. Ja, för annars kan den bara komma dit. Okej, så den ska inte vara i den där höjden? Nej. Nej. Annars kan alla fler komma dit. Så här högt. Här. Ett list, min gubbe står i ditt hus hela tiden. För man kan inte så i fred. För jag tänkte byta så. Okej. Okay. Och nu gör vi så här att vi ser slash. Just jag får tända på game mode när jag filmar. Nej, men det gör ju alla andra. Nej, det borde jag inte. Nej, men då, alltså, de bara bygger öar och fyller sig. Blir det bra så här? Ja, har du skrivit ja. Eller vad gör du så snart? Nej, han använder ett kommando. Wordy. Vi kanske kan göra en tutorial med World Edit. Nej, men så bra är vi inte. Jag menar, det finns ändå många andra tutorials på allting. Vi kan ändå allting. Det finns miljarder saker liksom. Det finns skit. Ja. Typ 40 commands. Nej, mer. Nej. Säkert. Jag vet inte, 80. Nej, det är 40 commands. Är det? Jo. Oh. 15, inte sådana. Nej. Okej. Men man kan ju skriva... Nej, det behöver inte stå i sönder det. Ta inte i sönder det. Det är bra. Så vi ska ha lite så här. Så att du... Elias skriver att du är upptagen. Vad sa du? Okej, hur stor ska den vara? Alltså, den ska vara ju stor. Den ska vara stor. Vänta. Vad är det? Eftersom det ska finnas ett stort hus på det. Han kan kolla på, han kan se vad vi gör. Är de så stora?
Deras stad är ganska nära vårt. Jag vet inte vad jag är borta på. Alltså jag är nästan med mitt sånt här stora torn. Jag är nästan lika högt där. Nej, det är inte. Om du ser mig här. Tja, Kippen. Tjup. Om jag bara missar nu kommer jag bara råka så det stänger på marken fast. Okay. Hallå, jag ska svara honom lite bara, kolla vad han säger. Jag kommer tillbaka. Okej. Okay. Varför kan jag inte ringa honom? Hej, Filip! Ja? Vad heter den skriften som han gör så? Jag vet inte. Men du har gett mig, nej det var ju Dawn, jag såg inte med den. Vad är gäddan? Ha? Vad gav han? Eller vad? Dan! Ja, vad gjorde Daniel? Ja, de säger något. Nej, men han gick med en sån skrift. Okej, hallå, hallå. Det är bra om du har Melin. Det är fejda. Hallå, har Melin inte där så jag kommer lägga till han. Han kommer nog inte vara så störig. Jag lägger till han. Ja, det är fejda. Var? Är du slär som du? Var filen? Alltså det var bara mitt to, alltså tornet så... Oj, jag kommer den här upp, mitt här? Där, sådär. Nej, men du har redan tagit bort det. Men där jag satte... Jag satte... Nej, men här! Alltså den kom här. Jag har bara flyttat på nu, men... Jaha, där, okej. Okay. Där så. Hej! Ta bort det. Hårdukser! Vad heter det? Den där skriften? Någonting. Någonting. Okej, okay, nu fixar vi. Jag tror att den är tillräckligt stor, eller? Ja. Vi kan bara göra en större senare. Den är stor. Okej, okay, bra. Okej, okay, då gör vi så här. Ja, men så här då. Nej. Jo. Varför tog det så lång tid, Sean? Nej, men jag började ringa dig, svarade inte. Gravity. Nej, vad som det är gravity. Smooth. Gravity. Jag håller på att göra gravity. Vi håller på att göra gravity. Och fan. Och vi avslutar avsnitten här. Vi kommer tillbaks. När jag vill lägga ut igen. Och här och... Alltså, var är ni någonstans?